Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattno med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vita. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattno med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.
Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattno med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hånga upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vita. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattno med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hånga upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vita. Vi
Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vejtar. Vi ska vara bastu, håller upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, Hej som vejtar. Vi ska vara bastu, håller upp och släpp all stress
Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boaty för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sneitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vejta. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boaty för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sneitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.
Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hållmån upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hållmån upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, Hej som vejta. Vi ska vara bastu, hångla upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hållmån upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hållmån upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vejta. Vi
vastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Steit din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, hånga upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Ei saa heittää. Vi ska vara bastu, bastu, hålla upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Steit din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, hånga upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.
Ei saa heittää. Viska bara vastu, vastu, hållorna på, släpp av stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara vastu, vastu, hejta på så, släpp in bara in. Oh, oh, oh. Bara vastu, jo. Sauna. Bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu, bara vastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, hållorna på, släpp av stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så, släpp in bara in. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, bastu, hållorna på, släpp av stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så, släpp in bara in. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, hållorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så, släpp in bara in. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Ei saa heittää. Vi ska vara bastu, bastu, hållorna på, släpp av stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så, släpp in bara in. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. För din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu, hållorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så, släpp in bara in. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, bastu, hållorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hejta på så, släpp in bara in. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du?
90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så svejt in bara vi. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, Ei saa heittää. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så svejt in bara i. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så svejt in bara i. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så svejt in bara i. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattno med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så svejt in bara i. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Ei saa heittää. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hängta på så svejt in bara i. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hången upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu,
sveitin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska bara bastu, bastu. Hångon upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Hejta på så sveitin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Oh, eh, oh, eh, oh. Sveitin lakkar, ja, ja. Oh, eh, oh, eh, oh. 1, 2, 3 sauna. Vi ska bara bastu, bastu. Hångon upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Hejta på så sveitin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu. Ei saa heittää. Vi ska bara bastu, bastu. Hångon upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Hejta på så sveitin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska bara bastu, bastu. Hångon upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Hejta på så sveitin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska bara bastu, bastu. Hångon upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Hejta på så sveitin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Oh, eh, oh, eh, oh. Sveitin lakkar, ja, ja. Oh, eh, oh, eh, oh. 1, 2, 3 sauna. Vi ska bara bastu, bastu. Hångon upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, bastu. Hejta på så sveitin bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu.
Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vejta. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Hej som vejta.
Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara Ei saa heittää. Vi ska vara bastu, hångla upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu. Sauna. Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattnet med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.
Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Sveitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 saunaa. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu.